Igår fick vi leverans av ett nästan 30-tal av de nya Rappala Shadow Wrap Shad. Och jag tänkte jag skulle visa några av de fina nya färgerna de har kommit ut med. Som jag hoppas ni kan se här så det är lila, grön, blå och orange. Men det fina med de här, eller ja, fina och fina, men det nya är att de är lite mattare i dess färg. Det är inte den här vanliga klarlacken som brukar vara på deras wobblers, utan den är helt matt och nästan lite strävaktig att ta på. Det här heter Purple Haze. Rätt så mörk lila men ljus under till. Sen har vi två stycken gröna, den ena heter Olive Drab. Lite mörkare av sig. Sen har vi en som heter Haymaker, som är nästan lite, har en gul toning under till med en orange fläck. Sen har vi en som heter, jag kommer inte ihåg nu, Elite Blue heter den, ja. Lite mörkare, nästan mörk blågrå i dess färg. Ljus under till med lite orange. Och sen en i orange med nästan brun rygg som heter Crush. Och väldigt ljus och orange då, under till. Men som sagt, vad det speciella med dessa är ju att de är lite mattare i dessa, i färgen. Så det ska bli intressant att se hur de här färgerna funkar då, i Vättern och Vänerns vatten. Skulle ni ha några frågor eller något speciellt som ni vill att vi filmar eller lägger upp, så är det bara att lämna en kommentar. Ha det gött och skitfiske på er alla. Hej!